Här står jag med en mobil som heter Asus Zenfone 4 Selfie Pro. Och med det långa namnet så får du en Samsung Galaxy S8-kamera på framsidan för 4,500 kronor. Presenteras i samarbete med Huawei. Asus är inte så stora på smartphone-marknaden men verkar satsa stort i Europa nu. Och vi blev inbjudna till Rom för att ta en titt på den nya Android-telefonen från klassiska datortillverkaren. Och som jag nämnde så var det alltså en selfie-mobil som stod på agendan här. Att säga en mobil är ju egentligen en ganska stor underdrift, men mer om det snart. För först ska vi snacka om denna. Detta är Asus Zenfone 4 Selfie Pro. Och det är en telefon som har en ganska normal kamera på sin baksida. Den fångar 16 megapixel bilder men är egentligen inget tekniskt underverk. Åtminstone inte på pappret. Lite överraskande nog har dock Asus fått plats med samma kamerasensor som Galaxy S8 använder på sin baksida. Men istället sitter den nu på framsidan av telefonen. Ja, alltså Zenfone 4 Selfie Pro har alltså samma kamerasensor som Galaxy S8 har. Det betyder till exempel att du kan filma i 4K UHD-upplösning med selfie-kameran. Och kameran har inte samma optiska bildstabilisering som Galaxy S8. Men det är uppenbart att Zenfone 4 Selfie Pro åtminstone har en sensor med stor potential. Och som om det inte var nog så finns det också en andra kamera på framsidan av telefonen. Den här andra kameran har ett brett 120-graders objektiv som gör det enkelt att få med lite större grupper i en bild. Och i mörka miljöer har telefonen till och med en LED-lampa här på framsidan som kan bidra när ljuset tryter. Utöver det på pappret imponerande selfie-kamera så har Zenfone 4 Selfie Pro en lite föråldrad Qualcomm Snapdragon 625-processor, ändå 4 GB RAM och en 5,5-tum full-HD-upplöst AMOLED-skärm med Pentile-struktur. Och det ger Asus möjlighet att sätta ett relativt lågt pris på den här. 4,500 kronor kommer den kosta. Och med tanke på kamerasensorn på framsidan så har man andra ord Asus potential att erbjuda en av marknadens bästa selfie-kameramobiler med ändå ett rimligt pris. Som jag nämnde i början av videon är det en underdrift att säga att Asus bara intresserade en mobil. Totalt presenterades faktiskt 6 nya modeller som ska lanseras här i Europa, varav 5 av dem faktiskt kommer till Sverige. Ett flaggskepp kallat Zenfone 4 Pro, en mellanklassmobil kallad Zenfone 4 och 2 budgetmobiler med extra stora batterier som kallas Zenfone 4 Max. Och vi kommer givetvis försöka ta en närmare titt på alla de här nya modellerna i kommande tester på surfa.se. Och med Zenfone 4 Selfie Pro så har i alla fall Asus hittat ett långt namn och en egen nisch som kanske kan imponera på dig som gillar att fota med den frontmonterade kameran. Och Zenfone 4 Selfie Pro lanseras i alla fall nu och kostar som sagt 4,500 kronor. Bara att ta en snabb titt på den från Asus event i Rom. Tack för att du tittade. Glöm inte att gilla och prenumerera på YouTube här så ses vi snart igen. Hej då! Jag måste bara kommentera faktumet att vi har en ny kamera och den kameran är rätt mycket bättre än den här skitkameran.